Har du som undervisar på en högskola eller ett universitet fått frågan eller funderat på att göra videon i något skede och känt att det här var lite knepigt? Då har vi någonting för dig. Välkommen med till Digivision 2030-projektets digipedagogiska fortbildningar. Och mitt namn är John Henriksson. Jag jobbar på Centret för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Min titel är utbildningsplanerare, men jag jobbar egentligen med det här. Alltså jag utbildar lärare på fältet, oftast grundskolelärare men även andra stadier, kring mycket det här liksom digital utveckling, lite AI, multimedia och så vidare. Jag har en bakgrund som lärare, klasslärare, och jag är inte egentligen jag har ingen formell utbildning när det kommer till videoskapande eller multimedia, utan jag är en helt vanlig lärare som har behövt lära mig de här grejerna för att jag har haft det behovet helt enkelt. Vi kommer till behoven just. Under den här videon ska vi lite fundera på hur du som lärare skulle kunna tänka kring att skapa videon. Vad har du för nytta av det och varför skulle det här kunna vara någonting för dig? De frågorna ska jag försöka besvara i den här videon. Den här videon är en del av en serie på 10 videon där vi då kommer gå in på mera konkreta frågeställningar i de kommande filmerna. Men att nu ska vi fundera på dig och där du befinner dig nu. Varför skulle du behöva skapa videon? Det första och enkla svaret kommer från Digivision 2030-projektet som handlar väldigt mycket om den kontinuerliga läranden. Alltså personer som har ett behov av någon form av kunskap, expertis, som kanske finns att erbjuda i paletten någonstans på högskolan och universiteten. Men de här kontinuerliga läranden som befinner sig oftast i arbetslivet eller kanske är vårdlediga, men de befinner sig alltså inte här dagarna ut inom våra väggar. De har ofta ett behov av att lärandet ska vara flexibelt. Det betyder att de kanske vill ha specifika bitar som de vill kunna ta del av när det passar dem. När de får in det i sitt liv, i sitt schema. Det kan hända också att de inte vill ha hela paletten. De är kanske intresserade av små duttar, små specifika grejer. Och gemene nämnaren för många av de här, som jag ser det, är att vi måste på något sätt möta det här gänget. Och ett sätt att möta dem skulle kunna vara att skapa videomaterial. Videomaterial är framförallt ur den här målgruppens perspektiv så är det väldigt flexibelt. Det är inte som så att du är tvingad till att låsa det till en viss tid. Du kan ta del av det när du tycker. Du kan ta del av det vid morgonkaffe, sitta och ta del av det med video. Du kan ta del av det på en lunchpaus, du kan ta del av det på kvällen, du kan lyssna på det medan du går ut med hunden. You name it. Det är alltså flexibiliteten i videon som jag vill komma åt. För den här målgruppen så kanske inte heller 90 minuters inspelade föreläsningar är riktigt ändamålsenliga, utan de har kanske inte den tiden att lägga på en 90 minuters föreläsning, och det kan hända att du behöver stympa upp det i mindre delar. Och det är liksom den sortens video vi pratar här nu om och som jag kommer att fokusera på. Alltså de här lite kortare informationsduttarna, lite som den här. Under de senaste åren har det dessutom dykt upp en massa olika MOOCar. Det här har varit en trend ganska länge. Och MOOC är alltså en kurs som är öppen för vem som helst, och målet är liksom en samhällelig påverkan. Och samtidigt också en marknadsföringskanal för den högskola eller det universitet du representerar. Men ofta inom de här MOOCarna används video som ett format. Och man pratar liksom om nuggets inom mikrolärande. Man pratar om små informationspuffar. Och det kan hända att det är en video mellan 2 till 10 minuter, någonting sånt, som är liksom den här kunskapsförmedlingen. Varpå då lärande får någon form, alltså studerande får någon form av uppgift eller reflektion eller någonting sånt som de ska utföra efter. Men det är alltså, vi snackar inte om 90 minuters föreläsningar, utan vi snackar om ganska små klossar. Om vi lite bortser från det kontinuerliga läranden så kan det också hända att du har ett behov av att skapa videon i den verksamhet du troligtvis redan gör. Om du håller en kurs till exempel så kan det hända att du år efter år har ett visst innehåll som du tenderar att upprepa väldigt många gånger. Det kan hända att det är en teori som är väldigt central för hela kursen. Som du kanske först kör på introföreläsningen eller på nästa föreläsning, och sen känner du i slutet att vi måste ta det en gång till för att studerande inte riktigt hängde med då ännu. Och så kan det hända att det kommer frågor däremellan och du igen upprepar det via e-post.
Sådana här grejer som du känner att det här är sån här som du är lite tjatig med. De kan vara ett poäng att göra en kort video av istället. För att då har du ett material som du kan skicka med en länk till den som behöver det. Eller så lägga som en resurs på Moodle och uppmana studerande att gå och titta på den där istället. Och på det sättet liksom, gör det flexibelt även på det sättet. Det betyder alltså att studerande behöver inte tidsätta den där delen. Du kan tvinga dem att titta på den där videon inför en övning till exempel. Men den finns ju där. Så den finns tillgänglig sen under hela kursens gång där de behöver den. När man pratar video i undervisningen så stöter man ofta också på termen flippat lärande. Du är kanske bekant med det från förr, men jag ska ta den korta versionen av det. Det kan om vi tar den karikerade traditionella undervisningen först, som jag vet att det inte kanske riktigt stämmer. Men så där karikerat så har den beskrivits som så att på platsundervisning eller en streamad föreläsning, så det skulle vara då att du kommunicerar, du förmedlar kunskap under hela föreläsningens gång. Sen får då studerande en uppgift, skickas iväg på och får fortsätta med sin uppgift på egen tid. Och hela tanken där då skulle vara att du förmedlar kunskapen på plats och studerande jobbar med de konkreta frågorna på egen tid. Flippat lärande handlar om att svänga på det där. Man förmedlar kunskapen istället på studerandes egen tid. Så att oftast i form av en video. Så studerande kanske får ta del av en video där du får berätta ganska kortfattat att det här är liksom de viktiga poängerna. Det som du annars ska ta upp i föreläsningen. Det kan hända att du måste göra 2 videor om det blir väldigt mycket innehåll. Men oftast i flippat lärande så har man någon form av check efter att studerande har tittat på den här videon innan du träffar dem på plats. Den där checken är det viktiga knepet i flippat lärande. Där nämligen kollar du upp att A. Har studerande tittat på det materialet? B. Vad uppstod det för frågor? Vad blev oklart? Och C. Har de förstått det? Gärna någon form av liksom sakkontroll. Att hängde de överhuvudtaget med? Poängen är att när ni väl träffar dem sen, att du vet redan var nivån är på studerande och att du kan börja där de är nu. Eventuella oklarheter som dök upp efter videorna, de kan man beta av ganska snabbt. Och därefter kan man börja jobba med de konkreta frågorna. Att diskutera, laborera, arbeta i grupp och få handledning. Det är liksom hela idén bakom flippat lärande. Men som sagt, video har varit ett ganska populärt verktyg just inom den typen av undervisning också. Och flippat lärande har befästs ganska bra i vissa ämnen. Framförallt i matematiska ämnen tenderar att vara väldigt tacksamma för just flippat lärande. Men det hänger kanske lite på hur du bygger upp din undervisning och vilket ämne du har. Men jag ville påpeka också att flippat lärande, det snackas ofta om videon när det kommer till flippat lärande. Det finns också ett annat behov när det kommer till just videon och högskoleverksamhet. Det är den att vi har en ständig konkurrens med vem som fungerar som kunskapsförmedlare i samhället. Vi konkurrerar ständigt mot gammal media, traditionell media, men också social media och sen tjänster som till exempel Khan Academy som är skräddarsytt för just utbildning. De här tenderar att ha väldigt populärvetenskapligt material och väldigt mycket material som är i videoformat. För att vi ska kunna behålla vår roll vid högskolor som kunskapsförmedlare så kan det hända att vi måste möta den här konkurrensen på något sätt. Och ett enkelt sätt skulle kunna vara att göra mera videon som är tillgängliga för en bredare allmänhet. Det kan hända att den fungerar som en marknadsföringsport för din kurs efteråt, men det kan också hända att det är helt enkelt en del av en kurs som du bjuder på för att påverka samhället helt enkelt. Men det här kan vara en ganska viktig kloss om vi tittar på högskolornas framtid, att vi har en möjlighet att kommunicera material även utanför de traditionella väggarna som vi har i huset. Sen ett sista syfte med varför du skulle kunna behöva skapa videon är det här som jag gör. Jag är en som jobbar i en massa roliga projekt och gemensamt för de flesta projekten brukar finnas att det finns någon form av spridningsmål. Oavsett om det är ett forskningsprojekt eller ett utvecklingsprojekt så finns det någonstans i ansökan nämnt att man ska sprida erfarenheter och kunskap. Det här tenderar ofta involvera videon. Att vi kommunicerar våra resultat, det kan hända att vi kommunicerar någon form av erfarenheter, det kan hända att vi har något koncept vi lanserar, eller att vi helt enkelt håller en forskningspresentation eller gör ett videoabstrakt.
Men video tenderar att vara en populär metod just inom många olika projekt. Och är du en sån som är med i olika projekt så är det här en kompetens som kan vara synnerligen värdefull för dig. Att kunna skapa enkla videon. För att helt enkelt gynna projektet och det ser jättebra ut på en slutredovisning. Speciellt om man får många tittare. Jag hoppas jag har gett dig lite idéer kring varför video skulle kunna vara någonting för dig. Och jag önskar nu att du efter att du har tittat på den här videon börjar sätta dig ner och fundera en stund att i allt det jag gör, finns det någonstans här som jag skulle kunna ha behov av att skapa videomaterial? Se om du identifierar något ställe, något som du skulle kunna lite experimentera med. Något som du skulle ha nytta av i framtiden. Det här ska du göra för dig. Det här är inte, målet är inte att lämna in den här videon åt någon. Det kan hända att ni har ett sånt krav. Men målet är att, för mig, som jag ser det, är att det här ska vara något som är nyttigt för dig. Så se om du skulle identifiera något ställe i din verksamhet där du tänker att ja, men där skulle jag behöva skapa en video. Vi ses i nästa film. Stort tack för mig.